Making me legitimate. Fish will fry. Get over here. I love the corner. Så går jag inte att luta sig mot när man är trött. Som en beep. Nej, inte en sån. Jag tänkte mer som hans typ av utseende som ett skitsligt från en svensk. Fuck you, DJ. I'm the future. Happy day!
chilla lite, jag får inte en kaffe mellan oss. Men du tror att jag bara ska vänta ut dig. Låt oss sätta spela på knapparna. Oh my god! He's brewing something, tänker Ola. Ja, det var hårt. Så sa du det. Okay.
ska gå över nu. Men då. Nu kan jag kolla också. Jag har två i alla fall. Jeez. Dom. Han är lite så här undercard. And fiddle goes on. Säger han, han är klar. Dra sig skägget. Han är mer... When you're ready, I will come. Mhm. Han
han sitter bara säger: "When you're ready, I will come. I can't master it yet." Det är just den där kombon online som är så svår, tycker jag. Det spelar ingen roll hur bra connection den har. Det är just online så är det pissvårt. Nej, men det är kul! Därför ska jag hålla mig till min fyrkant. Den kan jag. Den sitter som sten. Fokusera dash cancel back udda. Jag ser att du kör en till 10 på den här, så let's go. Femman, det var bara en täckmantel. Vad som egentligen ska komma. Först i 1000. Tjuken i bakfickan. Han ligger där. Eller mitt projekt.
Alltså Fryke, du har kört honom jättemycket. Nej, nej, nej. Bästa av alla kombos. The chips. Rising Tiger. Basta Wolf! Har du kunnat gjort. But you didn't. Hamsterbox i HD. Den lilla Fiddler Do Double Punch. Nej, jag inte ens hoppa. Vad drygt. Jag hade världens grej på gång. Men visst, skit i den. Ja, det var det.
Yeah, baby. Fish will fry. Dice roll cash. Come on, man. We get ready. Stan, men den kommer inte fram. Skitspel. Crouching eller standing medium punch in till antingen folkstack, jag kommer inte ihåg vad jag hade tänkt, så jag kommer inte ihåg mina knappar var någonstans, men antingen bara den till Shuriken, förmodligen bara det jag fick plan se på ryckor av Iron. Ja, folkstack, dash cancel och sen en till, ja det är en trial review. Du kan göra två gånger på raken, sen ska du göra en till medium punch till Shuriken, men det är ganska strikt timing på. Ja, precis. Men gud. Fan vad jag hatar när jag kommer, jag vill få in den, men den är... Nej, jag vet inte vad det är. I like it, but it's so hard. Jag vågar en country på det här sättet, för det är det fräckaste jag ser. Ah, den är i alla fall tillräckligt med. Dash cancel autocorrect ultra. Nu vänder det. Du. Mm.
Ja, det gjorde jag samma dag, men jag har inte spelat det. Det kommer. De ska patcha, Rola. De ska patcha. Vad de ska göra med patcha vet jag. De ska patcha. Bärbar Game Boy Color. Nej, det är nu som det finns att bara måla på med. Nu går du på det.
Or smack it away. Jajamän, det kommer strax också. Det är lite billigt. Köp en ny.